Hej! Jag heter Sofie Walter och är lektor i utbildningsvetenskap med inriktning mot psykologi vid Linnéuniversitetet i Kalmar. Jag ska kort berätta för er varför jag har valt att använda Padlet. Padlet mötte jag första gången i en annan studentgrupp som hade till uppgift att ta fram olika digitala lärresurser. En av studenterna var väldigt engagerad i sin presentation över Padlet. Jag valde att använda Padlet i en av mina egna kurser. Padlet är lätt att använda, både som lärare eller för lärare och för studenterna. De har en länk som man klickar in sig på och väldigt tydliga, enkla instruktioner på det här Padlet. Det är också väldigt dynamiskt. Man kan förändra det, man kan flytta om. Studenterna kan lägga till nya filer eller foton eller filmer. Så det är flexibelt på det sättet också att det är öppet för många olika typer av kommunikation, kan man säga. Ja, tanken i den här kursen är att man så enkelt som möjligt ska kunna kommunicera med studenterna, och därför har de fått en liten länk till Padlet som de bara klickar på. Och jag gjorde 2 Padlet-länkar. Den ena med för att träna och den andra länken för att mer på allvar kunna använda innehållet. Tanken med de här Padlet-grupperna eller Padlet-ytorna är att studenterna ska vara kreativa, kunna se varandras inlägg. Det ger en större enkelhet och en översikt över varandras inlägg istället för staplade inlägg på varandra i ett forum, uppladdningsforum. Så här har studenterna fått en uppmaning att göra instuderingsfrågor som är fördelade mellan dem och svara på dem så att alla kan läsa varandras inlägg. De har också fått en uppmaning om att det underlättar om man har bilder eller ett foto på gruppen eller så. Det här var i början av kursen, då det var viktigt också att få ett ansikte på varandra på de här grupperna. Få ihop en gruppkänsla. Och det är lättare att relatera till en bild än kanske en massa namn som inte säger så mycket. Man trycker enkelt på ett av de här inläggen. Och så kan man scrolla upp och ner på det. Och studenten trycker enkelt bort det. Och vill man lägga till ett nytt så är det bara att dubbelklicka på skärmen. Och så kan man då ladda upp något nytt. Den andra digitala anslagstavlan användes till tentafrågor. Här hade studenterna en bok som vi hade haft ett workshop utifrån, och i workshopet skapade vi också frågor utifrån boken. Vi bearbetade innehållet men skapade också frågor som skulle kunna användas till den salstemperatur
studenterna sedan hade. Så här fick studenterna själva tillsammans med en lärare då, formulera frågor som de la upp på Padlet 2. Det är lätt för lärarna att lägga instruktioner, att kommunicera här. Man kan också lägga upp bilder som hjälper studenten in i tanken om vad de ska göra. De här frågorna används på salstentan, inte alla, utan här sa jag att jag kommer att välja 2 av frågorna som finns i det här Padlet-forumet. De kommer på tentan i den formen de har skrivit dem. Så här blev det en hjälp för studenterna att de kunde själva ta reda på svaret. De hade god tid på sig, men de visste inte vilka frågor man använde. Det här är också en del för studenterna att vara aktiva. Och man får får vara aktiva och påverka sin examination och kunskapsinnehållet i examinationen. Studenterna har tyckt att det här var ett lätt sätt att arbeta och ett intressant sätt att se varandra. Man får en bra helhetsöverblick, har de sagt. De får syn på hela det här, allas frågor samtidigt utan att behöva klicka hit och dit. Det finns ju möjlighet för studenterna att lägga in olika filtyper. En ljudlänk, film och fotografier och wordlänkar. Och jag funderar på att nästa gång när jag kör den här kursen att kanske använda mig av flera av de här olika typerna av filer. Som till exempel att studenterna ska spela in en film, vilket ofta är ganska lätt idag när de har mobilkameror och andra tekniska hjälpmedel.